Disney Junior presenterar ett magiskt ögonblick från Lejonvakten. Det är lekdags i Lejonriket då Kion och vännerna testar sin styrka, uthållighet och snabbhet. Men ingen kan väl vara snabbare än Fully. Ah, nu har jag dig! För sent, för långsamt! Jaså, sucka samma! Nej, Baobabfrukten är min! Jag vann! Du kommer precis i tid! Ono och Fully ska precis tävla. Va? Igen? Svar ja, men den här gången kommer jag att vinna. Det säger du varje gång. Redo? Redo. Banga? Ja, jag är domare! På era platser. Färdiga. Gå! Och de är iväg. Och Fully tar ledningen. Jag är hack i häl, Fully. Det tror du, ja. Hoeezy! Åh, nej. Och vinnaren är... Fully! Bra jobbat. Ja, på DM. Du hade henne nästan. Det var rätt nära, eller hur? Om jag plattar till huvudfjädrarna för mindre motstånd och håller mig nära Fullys svans för att ta vara på hennes jetström... Motstånd? Jetström? Vad snackar du om, Ono? Jag snackar om att vinna! Och här kommer de igen! Siktar på mållinjen! Och Fully vinner igen! Det var ett bra lopp, Ono. Du fick henne nästan. Snyggt! En gång till, Ono. Du börjar trötta ut henne. Kanske en annan gång. Bästi, vill du göra ett försök? Jag tror inte det. Du, Rafiki, vill du tävla mot Fully? Jag tävlar mot Fully, den snabbaste i Lejonriket. Finns väl ingen som är dum nog att göra det? Ono gjorde sitt bästa och försökte besegra Fully flera gånger. Det visade sig att Fully trots allt är den snabbaste i Lejonriket. Håll utkik efter ännu fler magiska ögonblick och du kan se Lejonvakten på Disney Junior.